Vad jag ska prata om nu, det är varför dominerar kritiskt tänkande på jobbet? Eller, och här lägg till den här underrubriken, varför vi gillar funktionell dumhet och kanske bör gilla den här lite mindre än vad vi gör. Den här föreläsningen är baserad på en bok som jag och Andre Spicer från City University of London, som också är adjungerad professor här, har skrivit, som kom ut nyligen och som bland annat ledde till att premiärministern i Australien, han fick den här på sin julläsningslista. Så jag skickar runt den här boken ifall någon är intresserad av att fördjupa sig ytterligare det här temat. Normalt så tror vi att vi är oerhört smarta och klyftiga, och jakten på talang är central. Att organisationer vill gärna ses som oerhört smarta, kunskapsintensiva, och därför vill man hela tiden anställa dem som är riktigt välutbildade, kompetenta och duktiga. Men problemet är att folk som är duktiga och skärpta och kritiskt lagda, de kan ställa till det för omgivningen, inte minst i arbetslivet. Och många organisationer kräver ju en hel del liksom av välanpassning, och system blir större och större, och kraven på de flesta av oss är kanske att vi ska passa väl in i stora system, inklusive de här fabrikerna som högre utbildning nu mer och mer utgör. Och i de här krävs det rätt mycket ordning och reda, och pappersexercis, och regler och förordningar och annan byråkrati som vi måste anpassa oss till. Det är också kraven på att vi ska vara goda teamplayers. Vi ska komma överens med alla och en var. Och det här är ju inte riktigt i linje med idén att man är oerhört välutbildad och kvalificerad och klok i sitt tänkande. Och nu är jag väldigt opedagogisk här. Jag är ingen bra PowerPoint-nyttjare. Hoppas att det inte alls så många här från den pedagogiska enheten som står för pedagogisk utveckling och liknande. Men det här är en e-mail som jag fick och som jag tycker är oerhört talande. Jag ska säga så här först medan ni läser det här, att min farfar, han var född 1902. Han bodde hela sitt liv i en liten by. Och i den här byn så hade han ibland för vana att de som han träffade på kom överens om att den han pratade med och han själv var de enda vettiga människorna i den här byn. Jag har lite samma benägenhet, fast jag känner mig ibland ännu mer ensam än min farfar gjorde. För jag kan ibland tycka att jag är den enda vettiga människan i hela den här världen då. Men här har jag fått en kompis i alla fall, för den hade läst en del av mina många artiklar och i olika sammanhang. Och han ville då meddela vissa observationer och erfarenheter från sitt arbete på ett mycket stort internationellt företag. Och det kan väl snabbt läsa igenom det här. Eva, nu är snabbläsning, för vi har ont om tid. Det är några som väntar på andra föreläsningen här. Kan jag gå vidare? Ja, ni är färdiga? Nej, vi låter den stå här en stund till. Ni som är riktiga snabbläsare, ni kan kasta er på några andra böcker som vi skrivit just om det här temat här. Så att ni är verkligen med på noterna och använder er dyrbara tid oerhört väl då. Ja, ni kan läsa vidare här, men den här personen då kommer inte att göra någon lysande karriär. Är ni med på det? För det här krånglar till det hela.
om man ställer upp på den här bilden av det fantastiska ledarskapet som vi även har ibland i akademin, akademiskt ledarskap och pedagogiskt ledarskap i skolan och annat tjusigt. Där värdegrunden är någonting som man ska gilla. Det här ska man helst vara med på då, va? Och tycka om. Och man undrar, vad fan håller folk på med här? Då krånglar man till det för sig själv och känner sig kanske till och med missanpassad och galen. Trots att förmodligen är det här en oerhört klok och bra observation. Men det är inte alla som gör det här. Och när man gör det så är man ofta klokt att inte förmedla det här särskilt tydligt till omgivningen. Och det är ett liksom problem. Om man inte har fallenhet för vad vi kallar för funktionell dumhet så blir tillvaron betydligt krångligare för en själv. Och den här personen, han trodde att han höll på att bli knäpp. Men det är precis i linje med våra observationer av ledarskapsförsök och effekter av värdegrundsövningar, vad det är för någonting. Så företag och organisationer de sysslar rätt mycket med att minimera den här benägenheten att se, uppmärksamma och ställa kritiska frågor kring saker och ting. Man sysslar med dumhetsledning. Och de flesta av oss i arbetslivet vi utsätts för det här. Tyck och tänk som alla andra. Gilla läget. Hoppa på det som låter och ser bra ut. Och det här leder till att man fördummar sig själv. Det finns undantag från det här, men det här är relativt vanligt. Jag adresserar inte allting vad som händer i arbetslivet och organisationer, men jag är intresserad av hur kommer det sig att okritiskt tänkande eller funktionell dumhet, jag ska definiera det här snart, är tämligen vanligt. Och det här betalar sig ofta. Särskilt i det korta perspektivet. Det kan leda till problem på lång sikt. Men ofta är det så att de problem som man skapar, de försvinner. Det blir liksom inte ens eget problem. Det finns ingen kortsiktig feedback-loop som säger du har gjort någonting stolligt eller ställt upp på någon konstighet här. Utan de problem som då finns, de cirkulerar runt någonstans och många problem, de försvinner. Eller kanske löser sig själva, men det är ingenting som slår tillbaks i form av en feedback-loop som gör att de som ställer upp på massa flum och konstigheter, de får betala för det här. Utan ofta är det någonting man tjänar på. Ibland är det så att stora problem uppstår där man inte bara är förvirrad i termer av att man inte har någon överblick eller tänker några steg utanför det som ligger närmast till hands kring vad man ska syssla med och sånt där. Och ibland får man som sagt tydlig feedback. Sverige hade ju länge världens bästa skola, eller hur? Nu har vi kanske världens bästa skola i bortförklaringar av dåliga resultat. Även om PISA-mätningarna har gett lite böj uppåt på senare tid. Men det var först när man började liksom undersöka det här som kom fram till att det här kanske fungerar jävligt uselt. Men normalt är det inte så, utan väldigt många organisationer och väldigt mycket verksamheter kan göra ett rätt så dåligt jobb utan att det märks särskilt tydligt. Därför att de problem som man ställer till med, de försvinner där ute någonstans. Det är klart, gör man en operation som misslyckas är det väldigt påtagligt. Men man kan vara konsult och ge konstiga råd, man kan vara lärare och släppa igenom en väldig massa studenter som inte kan så mycket. Och det är kanske ingen som märker det här. Man blir belönad för att man har hög genomströmning och studenterna gillar de glädjebetyg som man använder sig av för att ofta liksom få det hela fungera väl. De är gymnasiebehöriga, de här. Betygen går uppåt och liknande. Och där då just lösningen ofta, det är på skolans problem, att man höjer betygen som gör att det ser bra ut och alla är nöjda. Och det första man gör sådana här ordentliga prövningar så man inser att det kanske inte fungerar så där jättebra. Vi lever i kunskapssamhället. Alla är väl självständiga, kritiskt tänkande, intelligenta, välutbildade, reflekterande personer. Nej. Har ni sett Monty Python? Life of Brian? Där är det en scen där Brian där då, som ju misstas för Jesus. Han har en massa anhängare. Och han är ingen ledare då, så han vill bli av med alla de här anhängarna då, va? Och då säger han till dem, ni ska alla tänka självständigt. Varpå alla säger, ja vi ska alla tänka självständigt. Ni är alla unika individer. Ja vi är alla unika individer. Och så hör man en stämma som säger, inte jag.
Och så är det nog då, va? Att ja, vi har kunskapsekonomin och allting så, att avancerat innovation och entreprenörskap och kompetens är viktigt till alla det här, kanske den kreativa klassen som en amerikansk kulturgeograf tjänade mycket pengar på att skriva om. Nej, det här ska man gärna tro på och ställa upp på. Men så är det inte med arbetslivet nödvändigtvis. Som några amerikanska sociologer som tittade på den amerikanska arbetsmarknaden konstaterade, för varje välavlönad programmerare på Microsoft så är det 3 personer som flippar hamburgare på McDonald's. Det är de här proportionerna. Men helst ska man tro på det här liksom, som är positivt och låter väldigt bra och klokt. Och nu kommer jag över på temat här, och det är dumhet. Funktionell dumhet. Men det här är liksom inte detsamma som att man slutar tänka och gör idiotiska saker då, va? Som Charlie Chaplin här i moderna tider. Utan vad vi är intresserade av, det är det okritiska tänkandet. Att man köper sanningar som kanske inte tål en närmare granskning. Och det här är väldigt annorlunda från ren dumhet. Där kanske folk har haft otur i det genetiska lotteriet och inte har så bra IQ kanske. Man har fastnat i uppenbart idiotiska idéer. Man är väldigt svagt utbildad eller radikalt felutbildad eller vad det är för någonting. Och därför gör man sånt som är väldigt liksom problematiskt och leder till synliga problem. Det här ogillar ju alla, förstås. Och det är en feedback loop som gör att man försöker rätta till det här om man får på fan för att man har gjort någonting riktigt korkat. Det här är liksom den rena dumheten då. Vad vi är intresserade av, ja, det här väl lite grann åt det hållet kanske då. Känner igen den här han? Peter Sellers som Dr. Strangelove i den där filmen. Vårt intresse det är då vad vi kallar för funktionell dumhet. Och det här innebär att man tänker relativt snävt innanför boxen. Man har en box, man är kanske jurist och man tänker hela tiden i juridiska termer. Eller man är expert och den här expertkunskapen den håller man väldigt hårt på och allting ska helst pressas in i den typen av expertis som man själv representerar. Är man en snickare och en baddare på hammare så behandlar man allting som en spik. Det är liksom vulgärversionen av det här. Men annars handlar funktionell dumhet om bristande reflektion och väldigt låg grad av kritiskt tänkande. Man är inte benägen att resa kritiska frågor. Man är inte självkritisk. Vad som är normalt och vad som andra gör, det ses som gott, naturligt och självklart. Så man helt enkelt följer med. Så här brukar vi göra, så gör alla andra. Det här är mitt jobb. Det här är vad man förväntas tycka och tänka och hålla på med. Och det här anpassar man sig till utan att ställa några ordentliga frågor kring vad handlar det här om. Som ni kommer ihåg mitt första exempel med den här civilingenjören som undrade vad alla andra höll på med. Det är då en avvikelse från det här, för han har inte den här naturliga talangen för funktionell dumhet som väldigt ofta gör att det sociala livet blir mycket, mycket lättare. Och funktionell dumhet, förkortat här till FD, det innebär alltid en positiv, kortsiktig loop. Så folk gillar det här. Du liksom sköter ditt. Du sköter saker och ting inom ramen för regelverk, inom ramen för arbetsprocesser. Du tänker så här. Du tänker sällan så här. Vad kommer före? Vad kommer efter? Vad är det för antagande som det här bygger på? Är den här lagstiftningen som vi ska följa, leder den till något förnuftigt? Eller delvis feltänkt? Eller att man hamnar i en situation där det leder till uppenbart idiotiska effekter? Men den som har talang för funktionell dumhet håller sig hela tiden till regelverket och funderar inte kring brister och problem med det här. Och funktionell dumhet, viktigt här, kom ihåg att man måste vara ganska begåvad och välutbildad för att vara funktionellt dum. Det är alltså inte helt lätt det här. Ni är med på, va? För annars blir man rent dum och gör konstiga felaktiga saker här. Så man är väl anpassad och man fungerar väl. Och det här är några definitioner. Man kan ju fundera på den egna arbetsplatsen eller den egna karriären, vad man har för talang för det här. För det här kräver sin talang. Annars är det liksom
väldigt jobbigt och knepigt. Man får svårt för sig som personen i mitt initiala exempel. Men det här är några karaktäristika här, va? Och det kan man fundera på. Är det på en arbetsplats? Är det så att man ifrågasätter och utmanar man antaganden? Praktiker och trosatser. Alltså inte bara att man förbättrar någonting utan man ställer frågan. Behöver det här förbättras? Är det här någonting vi ska bry oss om? Det är kanske fel på visionen. Hur ska vi förbättra den? Kan man som funktionellt dum bli oerhört upptagen av. Men man ställer liksom aldrig frågan. Är det någon poäng att ha en vision? Är det liksom rimligt? Leder det till något annat än en massa floskler som liksom inte tål någon form av granskning? Det gör man inte då, utan det här är en logik som man fastnar i och öser på kring. Man är väldigt obenägen att begära sakskäl. Varför ska man göra det här? Vad är det för motiv och för sakskäl för att göra någonting visst? Ja, då kanske man inte nöjer sig med att ledningen har bestämt. Regelverket ser ut så här. Alla andra gör så här. Vi har alltid gjort på det här sättet. Eller det står i någon formell regel någonstans att man ska göra det. Det är ju inte sakskäl. Utan funktionell dumhet betyder att man inte är benägen att begära sakskäl för varför man ska göra någonting visst. Själv har jag en viss benägenhet, som Fredrik möjligen antydde, att hela tiden vill ha sakskäl för att göra någonting. Och det innebär ju då att man ibland kan slippa från en oerhörd massa jobb. För ofta finns det liksom inga bra motiv till varför man ska göra någonting. Någon har bestämt något. Och det där kan vara relevant för delar av en stor organisation eller delar av offentlig sektor. Men ibland blir det helt meningslöst eller irrelevant. Och då kanske man kan pröva det här i alla fall. Och finns det sakskäl så ska man ju då givetvis respektera de här. Man kan inte alltid begära sakskäl. Men en viss typ av grundhållning. Som den som har talang eller benägenhet för funktionell dumhet inte är särskilt benägen att ägna sig åt. Man är inte särskilt orienterad heller mot substantiellt resonerande. Utan det finns ju två typer av logik. Det ena är mer teknisk eller instrumentell logik som gör att man har mål. Hur uppnår man målen optimalt? Det andra är att man ställer frågan, är målen meningsfulla? Är det relevant det här? Man har ett problem som man kanske vill lösa. Men då kan man också ställa frågan. Är det här verkligen ett stort problem? Och behöver vi lösa det här problemet? Eller ska vi bara acceptera att det finns ofullständigheter i tillvaron? Och rätt mycket ställer vi bara till det. Om vi absolut ska ha lösningar på varenda problem som finns. Rätt mycket kanske man får spontant ta sig an. Snart att man ska ha strukturer och procedurer och experter. Och fix på varenda problem som kan uppstå. Men de som är lagda åt funktionell dumhet, de ägnar sig aldrig åt det här substantiella resonerandet. Där etik och liksom vidare sammanhang och poängen av en viss typ av mål då är med i liksom reflekterandet. Man är inte så intresserad av kommunikativ rationalitet. Man hela tiden prövar vad är det för argument som anförs för eller emot något. Och låter det goda argumentet då ha genomslagskraft. Utan det blir annat som har genomslagskraft. Lagstiftning, traditioner, ledningen har bestämt. Alla andra gör så här. Så benägenheten att söka goda skäl för att göra någonting. Det tenderar då att inte vara riktigt på tapeten. Så det här är vad funktionell dumhet handlar om. Är ni med på det här något sådär? Om jag ska skryta lite grann så 2012 skrev en artikel om det här och 2013 blev begreppet funktionell dumhet invald i officiellt svenskt språkbruk. Tillsammans med 39 andra ord och termer. Det enda jag känner till det är selfie. Som tyvärr har lite mer framgång och som används, alltså jag tror funktionell dumhet används mer än selfies. Men folk har liksom inte fattat att det finns ett begrepp för det här. Och så liksom vi kämpar en hård kamp för att få liksom populariteten av begreppet då, va? Men selfie är nog oerhört mycket mer framgångsrikt. Å andra sidan vet jag inte vad de 38 andra orden eller termerna vad det handlar om för någonting. Men det är i alla fall lite impact at last.
Och efter det här, det betyder inte filosofi doktor, det får man kanske understryka när man är i Lund. Ofta är det så, före detta, eller filosofi doktor kan vara innebörden, men det här betyder funktionell dumhet. Okej? Okay? Och det här är väldigt populärt. Och det här handlar ju då, som jag sa tidigare, inte om att folk är obegåvade eller att de är dåligt utbildade eller sådär, utan man är välutbildad kanske och gör saker och ting rätt. Man kanske inte gör vettiga saker, man gör dem på rätt sätt. Och det här hänger ibland om kognitiva fällor. Man vill göra det liksom enkelt för sig. Kognitiv dissonans, att det goda och det mindre goda går hand i hand. Det liksom krånglar till tillvaron. Så man vill gärna ha det lite mer så där enkelt och entydigt då, va? Allt gott går hand i hand och allt ont går hand i hand. Man gillar sånt som kan boosta ens självkänsla. Self-serving bias då, va? Att man gärna tror att man är mycket bättre ledare än alla andra och mycket bättre på kommunikation och samarbete. Om man är man så tror man är mycket bättre bilförare än alla andra också. Och sådär, va? Så det finns en del sådana här psykologiska grejer. Men vad vi är intresserade av, och där förklarar tror jag oerhört mycket mer, det är då strukturella och kulturella egenheter som gör att vår tid i vissa hänseenden, trots all fantastisk utbildning och all forskning och vad det är för någonting, kan sägas vara en hejare på funktionell dumhet. Jag tycker jag kan se det här överallt. Och vi har djupstudier av organisationer. Djupstudier av chefer, organisationsförändringar och annat. Så vi tycker oss kunna se det här överallt. Och det här delvis då ett samhälleligt och organisatoriskt fenomen. Och varför det här är så vanligt då, det hänger samman med att det är funktionellt. Det är korkat, men det är funktionellt. Och det som är poängen då, va? Funktionell dumhet. Det är korkat, men det tjänar en social funktion. Det gör att stammen, gruppen, institutionerna fungerar lite bättre ihop. Hur fungerar det här? Eller vad är det som gör att det här blir så bra? Jo, dels har vi en kognitiv ekonomi här, kan man säga. Där man liksom, det är jobbigt, det är jävligt jobbigt att tänka själv. Har ni tänkt på det någon gång? Fan vad jobbigt det är att tänka om hur jobbigt det är att tänka själv. Men det är det ju då, va? Så att ofta låter man ju då etablera det recept, tänka åt den. Så här brukar man tänka och så följer man det här. Så brukar vi göra och jag tänker ungefär på samma sätt. Så den kognitiva ekonomin gör att man sparar väldigt mycket energi och resurser. Man behöver inte ligga sömnlös på nätterna utan man liksom flyter på. Så här. Det är legitimt att följa andra. Man råkar aldrig illa ut om man gör som alla andra. Det här kanske inte är så klokt eller genomtänkt eller förnuftigt, men alla andra gör så här. Då är det okej. Okay. Det kanske är dumt vad gäller resultat och utfall. Men det liksom, man kan aldrig klandras för att man gör ungefär som alla andra. Vi har en eskalering av ångest för att göra fel. Och det finns ju hur mycket då som lagstiftning och regler och sociala normer som gör att vi blir rätt så skrajsna för att göra fel. Framförallt i offentlig sektor så är man rätt så ångeststyrt. Det finns tillsynsmyndigheter, det finns sociala grupper, det finns massmedia. Oerhört mycket som man ska göra rätt så att ingen liksom blir kränkt eller någon form av behov eller regelverk avviker man ifrån. Det finns ofta en sån här lösningsfrenesi. Man ska lösa alla problem. Experter, system, procedurer. Som eskalerar hela tiden. Och det är många experter då som hela tiden är med för att lösa problem. Ett exempel på det här det är brittiska universitet. Jag känner inte nuffarna för svenska. Men brittiska universitet är det numera så att 70% av alla. De har mer än hälften av personalen är administratörer. Och det är för sig, som det sitter många administratörer här, en oerhört viktig kategori då, va? Men det kanske är lite för många ifall det är mer än hälften av all personal. Och det är för att det, liksom, det ska vara jurister, det ska vara personalfolk, det ska vara utvecklingsexperter och jämställdhetsexperter. Man får en oerhört uppsjö av folk som är experter då på att lösa alla möjliga problem som kan uppstå. Och det här gör ju att man skapar en väldig massa problem.
Men det ser bra ut och man har alla de här människorna sysselsatta, vad det är för någonting då, va? Så lösningsfrenesi, system, struktur, aktivitet och expertis ska fixa allting. Och det här svarar delvis an mot eskalering av olika typer av krav som vi har. Där alla har ju nästan rätt till allt. Oerhört mycket rättighet. Bara ta här på universitetet. Det kanske det sitter några doktorander här, va? Men det lär ju finnas. Jag är klok nog att inte känna till det här. Men oerhört omfattande och detaljerade rättighetslistor. Som låter fantastiskt bra då, va? Men det gör att man blir oerhört nervös om man skulle känna till alla de här listorna. Man kanske gör fel hela tiden. Det gör man förmodligen oss emellan då. Nu kanske jag säger för mycket här. Men om man skulle följa alla sådana här förbaskade rättighetslistor till punkt och pricka, då kan man inte sköta jobbet särskilt väl. Men många då, de tycker det är viktigare att man följer alla möjliga rättighetslistor till punkt och pricka. Och alla har ju rätt till allt i princip. Och det är liksom välfärdsstatens möjliga problem som ställer till. Det har ju en mängd fördelar också. Men det innebär lätt att man anpassar sig väldigt starkt då till vad lagstiftning, regelverk och annat kräver. Ett annat problem som egentligen pandangen, och det var, marknadsekonomin och kommersiella krafter som hela tiden försöker få oss att behovstillfredsställelse här och nu. Jag har rätt till i meningen att mina behov ska omedelbart tillfredsställas, och då har vi kreditkortsekonomin så alla begär omedelbar tillfredsställelse. Och det här bidrar då till att man får liksom en stark benägenhet att följa alla som har någon lösning på problem. Psykoterapeuter, konsulter, experter som löser alla de här problem som alla de här eskalerande kraven på karriär, på god arbetsmiljö, på support, på jämställdhet och allting annat som finns med och som bidrar då till att göra de som ansvarar för det här lite nervösa och ångestladdade och som gör att man tenderar att följa regelverken snarare än att tänka själv. Och förknippat med det här är då en benägenhet att vi ska göra alla nöjda. Man ska vara samarbetsvillig, man ska vara socialt finkänslig, vi ska ha välutvecklade sociala radars. Och stå för självständigt, kritiskt tänk, det kan förnärma någon, det krånglar till det på olika sätt och vis. Så välutvecklade sociala radar där vi ska vara marknadsorienterade, vi ska vara teamorienterade, vi ska hela tiden vara beredda att anpassa oss efter en mängd olika typer av önskemål och krav från olika håll och kanter. Och det gör att smidigheten, följsamhet i förhållande till alla sådana här systemstrukturer och krav, förväntningar, blir oerhört centralt. Och det innebär att det blir jobbigt att tänka själv. Det går emot väldigt mycket av det här andra. Väldigt starka krav på följsamhet. Vi har en positivitetsvurm. Vi ska alla vara positiva. Står för det här. Och som en följd av allt det här, det innebär att auktoritet försvagas. Auktoritet, självständighet, professionalitet som innebär att det här är någonting som man står upp och argumenterar och håller fast vid. Det är då mot de här kraven på följsamhet som jag just nämnde. En del av det här är vad jag kallar för övertalningsekonomin. Övertalningsekonomin det hänger samman med att vi har en stor överproduktion av det mesta. Massmedia, kultur, kulturella utbud. Vi har en överproduktion av livsmedel. 25-30% av alla livsmedel slängs ju i onödan. Vi har en överproduktion av högre utbildning där alla liksom slår sig marknadsandelar och hela tiden ska liksom marknadsföra sig för att få så många som möjligt att söka sig till sina olika utbildningar. Den trånga sektorn är inte längre produktionen på grund av överproduktion, utan den trånga sektorn är att skapa efterfrågan. Och det innebär att vi får en övertalningsekonomi där väldigt mycket kraft, begåvning, energi, resurser går ut på att övertala andra att det här behöver du. Det här innebär att du får ett tjusigare och bättre liv.
Och vissa amerikanska ekonomer, de uppskattar att 25% av den amerikanska arbetsstyrkan, de håller på med sweet talk. De är i övertalningsbranschen. Man säljer, man håller på med varumärkande, man är konsulter, psykoterapeuter, socialarbetare, forskare, lärare. Hela tiden går jobbet ut på att övertala andra att det här är liksom något klokt, det här är något bra, det här ska ni acceptera, det här ska ni köpa. 25% av alla. Färre och färre, de gör någonting substantiellt. De åstadkommer någonting. Och det är liksom lågstatusjobb. Utan man ska helst vara i den här liksom övertalningsbranschen. Där samlas resurserna, begåvningen och liknande. Och givetvis är det så, trots det här med överproduktion och liknande, att vi har mer resurser, ökad status, högre löner till allt då, va? Alla behöver ju mer resurser, behöver högre löner, behöver mer status. Socialtjänsten, skolan, högskolan, polisen, arbetsförmedlingen, militären, you name it. Men och ibland så tror jag att vad de behöver, det är inte mer av resurser, utan mindre av funktionell dumhet. Polisen kräver ju mycket mer resurser nu. För några år sedan gick polisen från 17 till 21 000 poliser. Vad hände med antalet uppklarade brott då? Från 17% till 15%. Alltså det är inte så att det är bristande resurser, utan ett avgörande problem är ofta att man använder det på så konstiga dumma sätt. Jag pratade med någon inom socialtjänsten och sa att på 25 år hade de blivit 6 gånger så många socialsekreterare. Men de har en känsla av att det liksom kommit särskilt mycket ut av allt det här. Utan det är mycket dokumentation och det är möten och det är liksom allt annat konstigt som liksom verkar uppta all tiden och folk är sönderstressade. Men det här är liksom, jag tror att problemet ofta är det här att man tänker snävt, man tänker inom boxar snarare än hur skulle vi kunna få det här att fungera bättre. Genom lite vidare tänk kring saker och ting. Men det där gör man inte gärna, för boxtänket och inom avgränsade ramar dominerar. Ja, det här age of persuasion då. Och i age of persuasion, i övertalningsekonomin, så hoppar vi gärna på tjusigheter. Och det här är en värdegrund. En fråga till, har ni värderingar? Ja, hur många jag tycker det ska vara högt i tak på arbetsplatser? Hur många jag tycker man ska absolut inte kränka någon på arbetsplatser? Ja, så. Hur många är emot djurplågeri? Hur många av er är vegetarianer? Alltså, har ni värderingar? Ja, det är inte självklart. Men några som har värderingar, det är fan ta med Malmö stad. Här är det värderingar här, va? I alla fall har man en värdegrund. Och ni kan läsa det här då, va? Och medan ni läser det kan jag ju säga att det här har ju då en oerhörd mängd ledning, politiker, chefer, konsulter och andra jobbat med. Så man har haft väldigt mycket aktiviteter, tid, kraft, energi har gått åt det här. Och det här måste ju följaktligen, landets tredje stad, vara oerhört liksom begåvat och genomtänkt. Och en bra vägledning för folk som jobbar i Malmö stad. Men om ni tittar här med de kritiska blickar som jubileumskursen genast då har fått ett att skärpa till er kring, så inser ni nog kanske att det finns vissa problem med det här. Det kan finnas vissa problem med det här. Vi börjar så här, va? Att våra värderingar och synsätt som rör arbetsmiljö, jämställdhet, bla bla bla, är gemensamma och grundläggande. Inte lätt. Det är inte lätt att man lägger till kulturell mångfald här, va? Vi har gemensamma och grundläggande värderingar kring kulturell mångfald.
Det är inte helt lätt hur man får ihop det här, va? För att kulturell mångfald innebär inte att folk har lite olika pigment i huden då, va? Utan kulturell mångfald innebär väl att det är olika värderingar och synsätt och ideal. Och hur man då får ihop den här vurmandet för mångfalden med att det är gemensamt och grundläggande. Man måste ju vara rätt så schizofren för att liksom klara det här. Och all verksamhet i Malmö stad ska bygga på hög kompetens, arbetsglädje och serviceanda. Då skulle man ju möjligen fundera kring hur mycket verksamhet kan de ha där egentligen då, va? Om all ska bygga på det här. Hög kompetens. Arbetsglädje. Alla kanske inte liksom går omkring som lallande fånar på arbetsplatser jämt. Och serviceanda, man är parkeringsvakt eller vad man nu är för någonting. Ja, du får fin service här. 2 minuters felparkering och du får liksom en böter här då, va? Det är liksom inte så lätt alla gånger. Ni är med på det? Och ska man verkligen ha de här kraven, man menar allvar med det här, då får man ju förmodligen ta bort större delen av all verksamhet. För hög kompetens. Ibland får man ju nöja sig med medelhög kompetens eller låg kompetens till och med. Jag menar, det är inte bara så att eliten på arbetsmarknaden, de liksom kan få någon plats här. Och så fortsätter man här. Som anställd i Malmö stad måste du ha en positiv människosyn. Har ni en positiv människosyn? Inte efter den här föreläsningen. Ja, vem har en positiv människosyn? Alltså det, man har väl läst Freud. Vi känner till mänsklighetens historia då, va? Att det finns ju ett och annat här, krig och djävulskap och hemskhet och annat. Dagens tidning Sydsvenskan kunde man återigen påminna sig om att 25% av alla kvinnor någon gång har blivit slagen av sin äkta hälft och vad det är för någonting då, va? Så att positiv människosyn, men man behöver inte vara någon misantrop heller, men man kan ha en realistisk människosyn. Men då kan man inte jobba i Malmö stad. Utan man ska ha en positiv människosyn. Gå omkring och vara liksom positiv här då, va? Hela tiden. Handgranater och vad det är för någonting där, det är liksom dödsskjutningar, det är säkert bara misstag eller liksom bristande, ja. Alltså, ni är med på det här? Det här är ju då fånigt oss emellan. Hoppas att inte allt så många från Malmö stad här då, men det finns en väktare här, så att om folk ser hotfulla ut så kommer de nog från Malmö stad. Och det här var i och för sig en lite äldre värdegrund, men det här exemplifierar detta. Och det är vår tids förkärlek för yta. Och det är klart, ifall man då tycker att man är man väldigt tvivlande till det här, då krånglar man ju till det för sig. Så de som har talang för funktionell dumhet, de ställer upp på det här. Det här är ju kravet för att jobba där då, va? Och gör man inte det så ska man, ja, det kan vara grund för uppsägning. Du ställer inte upp på värdegrunden. Du är ingen lallande fåne. Alltså som har en positiv människosyn och känner arbetsglädje och vad det nu är för någonting då, va? Så att ni är med på det här. Och det här är liksom, så är det ju överallt. Väldigt många organisationer håller på med det här och väldigt många har det som födkrok att hålla på med detta. Och det menar jag att det här med funktionell dumhet då, alltså det är inte bara vi som har hittat på det här, utan det finns väldigt många tecken. Och i boken här som jag skamlöst gör reklam för så finns det hur mycket exempel som helst. Vi skulle kunna skriva en hyllmeter med det här. Så, och väldigt många organisationer har det här. Man har strategier och ledarskap och coachingteam, mångfald, kunskapsutveckling. Hur mycket som helst som låter så tjusigt, övertalande och fint och som gör att allting blir oerhört mycket bättre. Nej, det blir det inte. Varje svensk offentlig organisation som helst, inte minst de som fungerar rätt så dåligt som polisen och PISA-skolan och socialtjänsten och delar av sjukvård och sånt där, de har ju hur mycket av det här som helst. Och det här är en födkrok för många. Det innebär att många är i branschen då funktionell dumhet. Eh,
Ja, det här är tjusigheter på nytt. Vi kan hoppa över det här. Men just den här tjusiga fasaden. Ceremonier och prat och annat. Skyltfönsteraktivitet. Jag har skrivit en bok om det här också som jag kan skicka runt. Jobba hårt här då. Jobba hårt här. Eftersom chefen är här, Fredrik, så får man liksom visa upp att man gör någonting på jobbet också här mellan varven. Det handlar just då om det här med liksom den tjusiga ytan som vi dyrkar. Vi älskar ytan. Och det här är delvis sociala medier och andra som håller på med det här. Men det är också kopplat till den här övertalningsekonomin. Och ibland kanske man känner att det här liksom är lite knepigt och liksom det känns fel och konstigt och man har sina tvivel kring allt det här, va? Men då måste man får man trösta sig med att tänka efter för mycket. Det är bara krångla till tillvaron för dig. Tänk att ni jobbar i Malmö stad och du börjar fundera, har jag verkligen en positiv människosyn? Och så, va? Kom ihåg att hög kompetens, all verksamhet ska bygga på hög kompetens. Man får en oerhört beslutsångest. Jag ska avskeda 70% av mina medarbetare. Eller vad då, va? Det är liksom... Men att inte tänka efter för mycket, det krånglar bara till det för dig, va? Så det här är en bra princip. Det här är en oerhört bra princip. Då kan man ta det lugnt och slappna av och så. Och man blir populär. Tummen upp. Positivt tänkande. Du är med på det här. Du har en positiv människosyn. Har fina värderingar. Det har vi säkert allihopa här. Ibland blir man lite tvekan kanske. Och ibland så märker man att det här tusan, det fungerar inte bra då, va? Fungerar rätt så illa. PISA-skolan fungerar uselt. När man för en gångs skull gjorde så att man kollade vad universitet och högskolor egentligen åstadkom för någonting genom externa granskningar av de här examensarbetarna, så var det närmast katastrofresultat att många utbildningar hölls inte alls måttet. Men det där ska man helst liksom inte se. Och de flesta som är involverade, de gör ju sin lilla del rätt då, va? Sen om helheten fungerar illa. Och det gör ju, vilket fungerar rätt illa. Det är liksom inget speciella problem, utan det här liksom drunknar någonstans. Ofta uppmärksammas det inte riktigt och ingen kan ställas till ansvar. För det har man gjort sin egen lilla del här då, va? Man är funktionellt dum expert på en detalj i helheten. Man har gjort allting formellt rätt och alla är nöjda med en, så blir det väl bra då, va? Jag ska inte bli allt för långrand det här. Det här är då ledarskap. Ledarskap ses ju ibland då som lösningen på allting. Det här är funktionell dumhet i kubik. Och vi har studerat ledarskap, eller som jag brukar kalla det för ledarskap inom citationstecken, på väldigt nära håll. Och det ibland blir det sådär lite, har ni sett Office? Den brittiska serien The Office. Och de flesta chefer som vi studerat på nära håll, de liksom påminner lite grann om hjälten där i The Office. De liksom har jättetjusiga ambitioner och värderingar och sådär, va. Men det hindrar inte att vi behöver fler ledare, färre chefer. Är någonting som man gärna hugger till med då i liksom företagssammanhang. Då framstår man som ett ledarämne som begär liksom kraftfullhet och effektivitet genom att ledarna sätter fart på de tröga massorna. De korkade blir klyftiga, de fega blir modiga, de lata blir energiska tack vare detta fantastiska ledarskap. Ja, bara ett exempel här. Vi har skrivit jättemycket om det här ifall någon råkar vara intresserad av det här. Men autentiska ledare. Vi studerade då en högre chef, vd, som framhöll den oerhörda betydelsen av att vara autentisk. Du måste vara en autentisk ledare, annars genomskådar folk dig. Jag har integritet. Jag bekräftar mina medarbetare. Man kan lita på mig. Mitt ord är värt guld, mer än ett papper. Framhöll då den här chefen då, som vi kallar för Love. Och han älskade verkligen sina medarbetare, påstod han. Men intervjuar man då medarbetarna så, ja, den här integriteten, det är liksom inte så lätt då, va? För att det var rätt så lite råa ägare av det här företaget. Och de körde ibland över Love då, och då brukar han alltid ge sig. Så medarbetarna tyckte den här integriteten var väl inte på topp, utan de såg honom mer som en yes man.
Och hans bekräftande av medarbetarna framstår också som rätt så spelad och inte speciellt autentisk. För att han bekräftade alla hela tiden. Vilket bra jobb du har gjort. Åh, vad du är duktig. Vad kul att jobba på det här stället. Och vad fantastiska arbetsinsatser de gjorde. Och det där gillar ju alla att höra då. Va? Men tyvärr var det väl vissa som uppmärksammade att han körde väldigt brett över hela linjen med det här. Och det gjorde ju då att det här autenticitetsidealet som han förmodligen trodde på, det liksom var inte riktigt i linje med agerandet. Och så blev det nästan alltid. Som filosoferna skulle uttrycka det, shit happens. Det är liksom svårt att få det där riktigt att funka. Vi studerade en person, han var rektor på en skola och han var en coachande chef. Och det var jättebra, tyckte alla. Men efter ett tag så fick de för sig, medarbetarna tyckte att han var oförmögen att fatta beslut. Så allting skulle coachas bort då, va? Så mot den här liksom kutningsidealet så uppfattade folk det här som total beslutsångest. Oförmåga att driva saker och ting. Och det gör att ledarskapet, liksom, det blir inte så bra alla gånger. Jag har säkert träffat på fantastiskt bra chefer. Det har inte vi gjort så ofta. Bortsett från Fredrik här då, eftersom han sätter lön och sånt där då. Så att, det finns undantag också då, va? Vi har inte studerat internt här utan vi har studerat lite bredare. Ja, vi hoppar över det här. Tiden går och vi lider. Men ledarskap blir ibland en sån här då källa till funktionell dumhet. Då, för att folk fångas in i tjusiga ledarskapsideal och så förväntar man att ledarskapet ska fixa allting åt den. Så att man själv tar initiativ som professionell och god person så är oerhört mycket förväntningar på att ledarskapet ska fixa det mesta. Det här är så oerhört viktigt. Och i kunskapssamhället där alla individualister ser behovet av ledarskap större än någonsin. Det är liksom rent surrealistiskt. Men det ska man gärna tycka och tro på. Det är väldigt många som är den här ledarskapsförbättringsbranschen. Det här är byråkrati. Och här har vi egentligen funktionell dumhet i sin prydnad. Eller i sin fulhet möjligen då, va? Vi har problem i samhället. Vad gör vi då? Jo, politiker de har lärt sig två lösningar. Mer pengar och skärpt lagstiftning. Det är ungefär så liksom, tankesättet ser ut. Eller hur? I alla fall en minister som jag träffade någon gång har påstått att det var det man kunde jobba på. Och skärpt lagstiftning, det tar man hela tiden till med då, va? Och så skärpt lagstiftning, det innebär då sen att tillsynsmyndigheter de kommer och granskar allting noggrant. Hur är det med jämställdhetsplaner? Hur är det med arbetsmiljön? Hur är det med ekonomistyrningen? Hur är det med lagstiftningsföljande i alla möjliga detaljer? Och de styrs ofta av en benägenhet att se att allting är i linje med regelverket. Och olika myndigheter, de gör sedan allting formellt rätt för att det är det som de bedöms på. Inte man gör något bra jobb eller inte, utan är allting i linje med regelverket är noggrant dokumenterat. Och det här framstår som en överlägsen logik till man börjar tänka efter. Och det här innebär ju då att alla är väldigt liksom, överfokuserade på just den här funktionella dumheten. Väldigt många tillsynsmyndigheter är den funktionella dumhetens högborgar. Det är så man tänker. Lagstiftningen ser ut så här, följ lagstiftningen. Det kan man tycka är en bra logik, men det innebär en viss enkelspårighet. Och ibland så krånglar det här till det hela. Och det gör att man får en huvudlogik inom offentlig sektor som man kan sammanfatta med bokstäverna CYA. Vet ni vad det betyder? Cover your ass. Och det här är då den centrala logiken då, va? Ångestdrivna offentliga organisationer. Det viktigaste är inte att göra ett bra jobb och få saker och ting fungera. Utan det viktigaste är att undvika att göra formella fel. Så oerhört mycket dokumentation och en mängd av planer och annan idioti görs för att det här ska funka. Ja, vi hoppar över det här. Det är en annan sån här drivkraft och det är imitationer. Jag bara nämner det att vi gärna imiterar. Och det gäller även folk på högre nivåer som ofta, enligt Jan Wallander då, som var vd för Handelsbanken. Han menar att företagsledare de är som tonårstjejer när det gäller jeans och jackor. De är som en fåra jord som står och betar på en äng. Så får någon höra att det gröna är på andra sidan kullen och stöta iväg. Varpå alla de andra fåren stötar efter. Och så står allihopa och betar på samma ställe. Så är det nog. Vi forskar inte nödvändigtvis bättre.
varumärkande. Vi hoppar över det här för tiden är kort. Positiva kulturer, det ska man vara. Man ska gå in för den lallande positiviteten. Lallande för att det är vagt vad det här betyder hela tiden. Men det låter bra, det låter positivt och det ska man ställa upp på. Då blir alla nöjda och positiva. Ja. Vad ska vi göra med den här funktionella dumheten då? Och funktionell dumhet är ju funktionell. Det är mycket lättare att vara ledning. Det är mycket lättare då liksom om man verkligen kräver sina rättigheter till punkt och pricka. Det är mycket lättare ifall man liksom inte vill krångla till tillvaron för sig själv och sina medmänniskor. Så funktionell dumhet är funktionellt. Ofta och i viss utsträckning. Och ja, bara liksom ett exempel här. Jag hade någon gång någon tidigare någonting rektor som sa så här. Vi måste se till att organisationen här blir bättre på Lunds universitet. Vi måste se till att beslut implementeras. Det får inte längre vara så att folk uppfattar beslut som debattinlägg. Och det tyckte jag själv var rätt så klokt. För jag tycker liksom, det är väl bra att man ser det som debattinlägg istället. Då, va? Så liksom kan folk resonera, är det här klokt eller inte? Och så tar man ställning till det här. Då, va? Men enligt den här tolkningen, och det är möjligt att Fredrik håller med om det här. Det kan vi diskutera vid tillfälle. Så är det för lite av funktionell dumhet här på Lunds universitet. Folk tjafsar emot och diskuterar och liksom ägnar sig åt vad man skulle kunna kalla för dysfunktionell reflexivitet. Det är en av mina egna många åkommor då, va? Att jag tenderar liksom hela tiden att liksom, vad fan ska man göra det här för och liksom, vad är det för fel med det här och det är inte så bra kanske. Men det här ska ju vara en kurs där ni får diplom och sånt där. Det här är en crashkurs i dumhetsledning. Vill ni göra karriär, då ska ni vara bra på stupidity management. Stupidity management. Och det finns det fyra typer av liksom, tricks här, eller huvudsakliga metoder. Det är då auktoritet, chefen vet bäst, ledningen har beslutat. Inget snack, inget självständigt tänk, gör så här. Eller förförelse. Man övertalar som låter bra då, va? Positiv människosyn. Högkvalitativ undervisning. Framtidsorientering, strategisk viktig fråga eller vad det är för någonting. Och det liksom låter sig folk förföras och så är man med på det här då, va? Eller naturalisering, så gör alla andra. Vi måste göra så här för att alla andra gör så här. Det finns inget val. Vi bara följer vad alla andra gör. Det här för det normala och naturliga och så, det finns inget alternativ. Man kan också vara opportunistisk. Ja, det här kanske är knepigt eller verkar korkat. Men vi spelar med, vi ser vad som händer. Vi kanske får ut någonting av det hela. Det är fyra tricks. Så om det är någonting ni vill komma ihåg på anteckningar och sånt där. Så här är fyra metoder för dumhetsledning. Och det här kan ju ibland vara bra då. Va? För man har medarbetare som är överbenägna och tjafsar emot och ska diskutera allting och sånt där. Så kan ju det här vara viktigt. Men, och det här är min slutkläm nu. Så ofta är väl då liksom kanske... Vårt intresse är lite mer att minska den funktionella dumheten. Och här är några tips. Man kan jobba med negativ kapacitet. Och det här ska ju återigen användas med urskiljning. Givetvis då, va? Med urskiljning. Delar av tiden måste vi liksom vara så här. Viss grad av funktionell dumhet är bra. Problemet är att det är för mycket av det här. Och då kan man ha reflexiva rutiner så efter varje aktivitet då, det kan vara möten eller man håller på med någonting, så ställer man frågan, är det här förnuftigt? Är det här rimligt? Är det här vettigt? Använder vi vår tid, våra resurser väl? Ställer vi upp på det här? Alltså att man hela tiden gör det här och bara snabbt checkar av. Man kanske inte kommer fram till någonting, men finns det dubier som bör lyftas fram? Man kan utnämna djävulens advokat. På en arbetsplats. Det vet ni vad det är, va? Djävulens advokat. Eller möjligen kan man ha en hovnar. Så var det förr i tiden att vid hovet fanns det en hovnar som hade möjlighet då, liksom, att säga allting som andra blev halshuggna ifall de skulle säga. Men det skulle vara på ett komiskt och ironiskt sätt så att fursten då hade lite kontakt med vad som hände och skedde runt omkring. Och fick lite
lite feedback på sina konstigheter och vad det är för någonting. Men en devil's advocate, det skulle kunna vara någon som typ kvartstid har i uppdrag då att gå igenom, samla på sig feedback kring vad är egentligen konstigt och korkat på den här arbetsplatsen. Och samlar väl på sig upplysningar, information och inspiration och tänker till själv och så presenterar man det här på seminarium eller öppna diskussioner. Man kan nyttja de som kommer med lite öppna ögon och alternativa infallsvinklar. Det kan vara nykomlingar, det kan vara outsiders som känner till en verksamhet. Det kan vara välinformerade kritiker som inte har sin egen funktionella dumhet som styrfaktor. Så kan det vara ibland, va? Att man liksom ser jämställdhetsproblem hela tiden och att jämställdhet ska absolut lösas då med planer och kvoteringar och en massa annat, möjligen lite fyrkantigt ibland. Men som är lite vidare sitt refererade. Man kan hålla på med speciella motaktiviteter. Till exempel då spela bullshit bingo. Det vet ni vad det är. Det går ut på att här håller man koll på vad är det för typ av floskulära uttryck som är i cirkulation. Och när man har noterat 10 sådana, då ropar man bullshit. Och då kollar man, ja här var det 10 rätt, nu får du en flaska vin. Man kanske får chefens arga blick eller något sånt där då, va. Men idén är att man liksom bidrar till intellektuella renhållningsarbetet. Så när man har tillräckligt mycket bullshit på en arbetsplats, Malmö stad, så tar det inte så många minuter innan då liksom man kan få det här. Så för det var 10 nya då som gäller, så att man liksom fortsätter med det här. Men idén är att man har lite intellektuell renhållningsarbete och undviker den här liksom floskelfloran som nu sprids mer och mer. Man kan ha anti-slogans, inte bara det här vi ska ha en positiv och strategisk vision och sånt där, utan man kanske kan jobba med ideal som typ bekämpa lättkränktheten. Eller man har som slogan då CYA, och det kommer ni ihåg. Just det, man får visa här sin pedagogiska förmåga. Och ska vi se här ifall det är något mer som återstår här. Ja, nej, men jag ska vi se här. Jag påminner dels om nästa jubileumskurs. Ja, take it easy. Det här är nästa jubileumskurs. 1 februari klockan 19 lux om mänskliga rättigheter. Men annars ska jag avsluta det här med dessa visdomsord från 3 stycken mästertänkare som jag uppfattar står på vår sida här i den stora kampen kring minskning av den funktionella dumhet som givetvis alla andra jävlar där ute ägnar sig åt, men inte vi här. För att vi är så liksom kloka och bildade och sånt där. Va? Men det kan vara klokt att se upp med detta även för sin egen del. Så, därmed så tackar jag för mig. För intresset.